Hej välkommen tillbaka det här är Nick Ögrem igen. Jag ska gå igenom potenser med räknare och eh, om du vill hänga med sidan 80 i boken Matematik M1a eh, Ibland undrar man varför måste man använda eh, Miniräknare när det är så enkelt, typ sådär. Men eh, det är jättebra om du kan eh, bekanta dig med miniräknare därför att ibland, ibland det finns jättesmå tal så det är jättekrångligt att räkna dem. Och eller stora tal som det är väldigt, väldigt krångligt att räkna. Så det är bra ibland att man kan miniräknare också. Men vi har olika miniräknare. Just det, jag ska gå igenom också vad behöver ni för miniräknare. Um, Okej, okay. vänta lite. Om ni, om ni tänker bara att läsa matte 1a så rekommenderar jag den här miniräknaren. Den heter Casio eh, Casio Fx Fx82 heter den 82ex Okay. Det här är vanlig vetenskaplig räknare men det är inte grafräknare. Så om du har, om du har planerat att gå vidare till matte 2a så rekommenderar jag istället den här Casio FX 7400G2 de där två räknar rekommenderar jag beror på hur långt vill du komma till din utbildning. Så kanske du kan köpa den här istället om du vill gå till eh, matte 2a. Därför att om du köper nu den här och sen nästa år eller nästa kurs köper du nytt. Det blir dyrare så det beror på. Du kan planera dig själv. Okay. Nu ska vi titta på några exempel här då. Till exempel den här 7,4 multiplicerar 10 upphöjt till 30 multiplicerar 3 multiplicerar 10 upphöjt till 22. Och det är ett stort tal. Och det är svårt att, att, att räkna. Det är lätt att räkna egentligen den här utan miniräknare. Men vi ska räkna den med miniräknare. Vilka symboler ska vi använda? Eh, olika miniräknare har olika symboler. Så till exempel den miniräknare som jag använder använder den här eh, tecken, symbol för upphöjd till. Andra använder den här, x upphöjd till y eller y upphöjd till x. Bara tvärtom. Eller x upphöjd till, det finns en ruta så. Det beror på vad som finns i din eh, Miniräknare då. Okay. Så om vi skulle räkna den här helt med, med, med Miniräknare så ser vi att vi har 7,4 Multiplicera med 10 eh, upphöjt till. Jag ska bara ta ner lite den här så att ni ser vad jag skriver. Så, 10 upphöjt till. Ser du att det finns där nu? X upphöjt till Y istället, upphöjt till 30. Och sen multiplicera med. Då har vi redan jättestor. 3 Multiplicera med. 10 e, upphöjt till. Den där igen då. 22 Så ser du att vi har 2,22 Så om vi tar den här nu 2,22 i plus 53 Hoppas att det är sant 53 och den här, många elever frågar vad betyder E där. Så det är jätteviktigt att du vet det. Där skriver 2,22 multiplicerat med 10. Det betyder exponent positiv 53. Där. 10 upphöjt till 53 betyder det. Men frågar, kan jag använda Det beror på om du ser den här så istället att du trycker den här. Då trycker du den här. Istället om du ser den här tecken så istället det, trycker du den istället för den som jag har tryckt. Då. Eh, kan man räkna den här utan mini-räknare? Det kan vi göra. Egentligen det är det mycket mycket enklare. Eh, 7,4 Multiplicera med 3 kan vi det Multiplicera med 10 och till 52 redan. Okay. Så Om vi multiplicerar den här så får vi 22,2 multiplicerat med 10 upphöjt till 52. Så ser du att om jag skulle flytta tecken en gång därför jag har 10-tal där. Jag har 2,22. Men det är ett stort tal så måste jag se det positivt. Så Upphöjt till 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 52. Så den här är bara för den. Okay? Där är 2,22 multiplicerat med 10 upphöjt till 53. Okay. Vi tar ett annat exempel. När till exempel vi har små tal istället. Så. Ska vi titta på den här också med miniräknare igen. Så har vi eh, 6,3 multiplicerat med Tio Opoitil and negative sugar fam. dar and the negative dar. So, okay, multiply sarama, trecamania, multiply sarama, and Tio Opoitil and forty at. negativ där då. Så ser du att du har 2,457 e upphöjt, upphöjt till negativ I, ja, 65. 2,457 e upphöjt till negativ 65 E negativ 65 ser där sådär ja. <laughs> Inte upphöjt till, det finns ingen upphöjd. E negativ 65 så, so, men du kan inte skriva på det här sättet så skriver du på det här sättet istället. 2,457 Multiplicera 10 på del negativ 65 Men som sagt du kan också räkna den här utan eh, Miniräknare för så här krångligt Men du kan kanske kan använda den här och den här för miniräknare Så du kan eh, det är uh, 24,57 är den. Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 25 minus, minus 41 så har vi uh, 66 negativ 66. Okay. Men om vi flyttar den här till den därför vi har tiotal just nu så har vi 2,4 5, 7 multiplicerat med 10 upphöjt till 1 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 66. Så den här, hela den där är bara för den. Så vi har positiv 1 minus 66 så har vi 2,457 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 65. Mm. Så det är därför att vi behöver miniräknare. Okej, ibland. Okay. Så om du känner dig redo går du till eh, sidan 82. 81 och 82. Så här. Eh, gör du 40, 46 till 40, 55 Och vi ses till nästa genomgång. Här är det så bra.